jeg har flyttet fra et tvunget ekteskap. Men det var ganska jobbigt för man var liksom inlåst i många år, vilket jag är väldigt tacksam för jag har världens sämsta lokalsinne. Om jag hade gått tur, jag skulle aldrig hittat hem. Och han var väldigt svartig och sa, om du lämnar huset, jag kommer att veta, för jag lämnar ett hår strå på dörren varje dag jag går ut. Jag bara fick värsta skrattet sen. Vet du vad, du kommer snart bli flintskalle. Vi hade lite avlägsna släktingar från USA på besök i somras. Jag hade träffat dem tidigare. Vecka jävla puckum. Vi pratade alltså om USA, en av de mest levande nationerna på den här planeten. Vi kan väl vara ganska överens om, eller kanske inte levande, men mer påträngande. Jag har fyra bröder kvar i hemlandet, tack och lov. Så de brukar ringa mig när de har problem och de börjar bråka och ringa mig. Syrran, vet du vad som hände? Monster har punkterat min bil och den andra har slagit fönstret och de bråkar. Och jag sa, men ni måste väl kunna tolka varandras känslor? Du vågar lyssna, vet du vad han gjorde? Han slagit mig, han flörtade med min fru. Vad fan är det här? Vilken av dina fruar? Den nyaste, hon är ganska söt. Men de blir ganska feta efter två barn. Alltid. Okej, men ta det lugnt faktiskt. Du måste kunna tolka och kanalisera dina känslor på rätt sätt. Efter att du har sammanfattat så får du utvärdera vad du har känt. Han bara, vad fan är det med dig? Tar du droger eller? Nej, jag blev svensk. Jag är så svensk att jag har skaffat likadana gardiner som mina grannar. Jag har fått pollenallergi. Halva klassen tror inte på planeter. We don't believe in planets. De tror helt allvarligt att det är Gud som har satt upp lite smålampor. Särskilt. De har en sån idé om att det flyger runt jättegigantiska 3000 watts glödlampor där uppe. På en 10-12 000 meters höjd eller något sånt där. Jag vet inte riktigt exakt som tänkt. 15-20 000, jag vet inte exakt vad det är. Kommer du ihåg att det var som igår när jag läste upp för honom? Det var en gång en igelkött som gick ned för spackan. Mamma, det är igelkött. Säg inga snuskiga ord, barn, då blir du skickad till Iran. De gick tillsammans och kröp ner från en skorsten. Mamma, det är skorsten. Tills det är jag som läser.